Så, hallå där! Här är jag, Emma, igen. Och nu drar vi igång Man of Medan! Okej, okay, play along! Nej, jag känner mig trött nu, okej. Varför gör han så? Let's get out of here. Nej, men gick han bara igenom mig? Det var fan dåligt. Han bara gick igenom mig, såg ni? I expect more. Oh my god, this is so scary. Fuck no. Ja, yeah, oh, precis! Fuck no! Hello! Hey! And welcome! Yeah. Splittrad här. Gud vad det är iskaffet. Det blev så gott. Tell you, I love beer. Jag vet inte vad det där ska betyda. Jag får panik! Kom och se en haj nu, eller? Get out of the water! Hey, we got damage here. You see this? Look at our boat! We can take care of this, man. It's not a problem. What do you think? Like, $10 cover it? Oh, whoops, my bad. Let's make it 20. Well, shoot, you think it's more like 30? I can do 30. What a fucking douchebag! You guys drive a hard bargain, but I'm with you. Here, let's just throw in the whole pot. Oh my ass. Damn it, jävla äckel. Usch! You're doing well. You have the... Yeah. Han killen och så. Oh shit! Down. Easy. You finish with the blade. With the rest of the jump. Bring them downstairs. Fuck! Take this. Fuck! Use it if you have to. Who the fuck was there? Hallå? Alltså, you guys, ni såg att det stod någon där.
Jag sa att jag spottade. Nu börjar jag göra det. Men inbillade jag mig innan att jag såg någon? Funny. I thought that I was funny. See for yourself. Oh. Det där ser färskt ut. Where the hell did he go? Åh, nu börjar jag må dåligt faktiskt. Åh, nu är det bara... Get through. Gonna do anything. Okay, det var dumt. Jag dog här, eller? Jag dog. Ja, det gjorde jag. Vad är det med mig? I fucking suck at this game. I'm so sorry. Där var det detaljer jag gillade. Det växer liksom lite hår på hennes ansikte. Det gör det fan på äldre människor. Eller äldre kvinnor. Kan han inte bara knuffa ner henne? Ja, jag hoppar. Vi ser om jag dör nu. Jag trodde att det var vatten där under. Oh my god, I fucking suck at this game. Oh my god. Oh, hello. Ja, hallå, fucker. Damn. I just met you, and this is crazy, but here's my number. After you. So call me May. It's hard to look right at you, baby. I don't know the levels of the shit. But here's my number. So call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. Missed you so bad. I missed you so bad. Nej, men alltså någonting måste det ha varit här inne. Vad fan annars skulle man kunna gå in hit? Nej, skit. Alltså du. Vi kan ha en trevlig stund senare. Nu är det inte... No, it's not the time, girl. Jesus. You are beautiful, no matter what they say. You ever wonder what would have happened if we went to Japan on vacation instead? Ah! Ah! Ah!
Den här dör jag. Det här går ju fan skit för mig. Och jag som tänkte avsluta det här. Men va? What? Nej, men spelet är klart nu.